Ungefär varannan människa som är ung idag kommer någon gång under livstiden att insjukna i någon form av cancer. Det gör ju cancer till en av våra allra vanligaste folksjukdomar och skapar stora utmaningar för cancervården, både när det gäller kostnader och livskvalitet för patienterna. Vissa av patienterna kommer dessutom insjukna i spridd cancer och då får man förlita sig till dagens och morgondagens läkemedelsbehandlingar inom området för att få bästa möjliga behandling och bästa effekt av den. Och det här skapar också nya utmaningar när det kommer fram fler och fler behandlingar, vilket är positivt för patienterna, men skapar också ett behov av att individanpassa behandlingar. Det är inom det här området som Biovica vill verka, att bidra till mer individanpassade behandlingar för bästa möjliga utfall för patienterna. Och jag heter Anders Rulander, Jag är vd och även huvudägare för Bivika. Kort om min bakgrund, så, så har jag en lång bakgrund inom konsultområdet. Jag har jobbat många år på ett företag som heter Accenture. Jag har varit entreprenör, startat upp ett konsultbolag som heter Axholmen och kunnat med vara CTO på ICA. Innan jag investerade och kom in i Bivica på den vägen och eh, Då kan man fråga sig vad var det som gjorde att jag investerade i bioviken. Vad var det jag såg? Jo, det är framförallt det värde som företaget med vår produkt som vi kan skapa för eh, världens cancerpatienter som drev mig. Och samtidigt kan vi också skapa stora värden för samhället eftersom det är enorma kostnader som, som de här behandlingarna för med sig. Och då vill man naturligtvis att eh, man får bästa möjliga effekt av de här pengarna som man spenderar på cancerbehandling, att patienten får så bra utfall som möjligt av behandlingen. Och jag är övertygad att om vi kan skapa stora värden för både patienter och för samhället så kommer vi skapa stora värden för våra aktieägare också. Exakt hur stora värden, vad det kan bli värt i framtiden, det har vi varit lite försiktiga från företagets sida att uttala oss om. Men om man vill förstå det bättre så rekommenderar jag att man tittar på någon av de analyser som har gjorts på bolaget. Bland annat har Analysguiden gjort en analys där man har uppskattat en riktkurs som ligger betydligt över dagens till exempel. Det kan vara intressant för den som vill fördjupa sig. Jag får be om ursäkt för min röst också. Jag har på en halsinfektion så den är lite knagglig men jag hoppas att det jag säger går fram ändå och att ni förstår mig. Jag tänkte idag prata om, om behovet av våra produkter. Eh, hur ser vår lösning ut för att möta det behovet? Hur ser marknaden ut och hur ska vi ta oss till marknaden? Och vilka är vi som ska göra jobbet? Vad har vi för bakgrund? Och sen en summering. Om vi börjar med behovet, eh, så var jag inne på det i introduktionen. Det finns idag många olika behandlingsalternativ inom spridd cancer och eh, även inom spridd bröstcancer då, som vi har valt att initialt fokusera oss på. Och det är väldigt positivt för patienten därför att eh, det är de här nya och förbättrade behandlingarna som har lett till att dagens cancerpatienter har ett mycket bättre eh, läge än, än tidigare, man lever längre med sin cancer. Eh, men det är också det som skapar en komplexitet och ett behov av nya verktyg för att välja rätt typ av behandling, särskilt som att många av de här behandlingarna förvisso har en god effekt om de verkar, men de verkar inte för alla. Samtidigt så kommer de till med en väldigt hög kostnad. Inom bröstcancer finns det nya läkemedel, så kallade CDK-MR, som i USA kostar 13 800 dollar per patient och månad. Och Det är klart, då vill man ju säkerställa att de pengarna spenderas väl utifrån samhällets sida. Och inte bara kostnaden är besvärande utan även att det är svåra biverkningar. Så då vill man ju säkerställa att det är värt att ge medicinerna med de svåra biverkningarna, att man verkligen får en bra effekt. Och sen när det rör sig om spridd cancer så gör man ju det här i flera omgångar därför att patienten eh, kommer att utveckla en resistens mot behandlingen. Det är, eh, och då gäller det att tidigt upptäcka det och eftersom det finns andra alternativ så kan man sätta in alternativ behandling som gör att man kan svara på den och på så sätt får patienten en bättre, en mer individanpassad behandling. I dagsläget också så finns det tillkortakommanden med den diagnostik man använder. Ofta är det bilddiagnostik för att följa upp. Att det, det kräver att det går några månader för att man ska kunna se svaret och kunna följa upp behandlingen. Här finns det också förbättringar. Och Ni som följer med kanske har sett att det pågår en, en debatt om det här i Sverige. Det här är några klipp utifrån hösten i bland annat Dagens Medicin och Dagens Nyheter. Den här artikeln i DN Debatt Fokuserar just på området biomarkörer, vilket är det område Bivika verkar inom. Och här är perspektivet att samhället får stora kostnadsutmaningar med de dyra läkemedlen där man inte vet om det svarar och man pratar om att man kastar pengar i sjön. Det är ju naturligtvis en, en vi ser ifrån. Den andra är ju naturligtvis patientens. Då. Det är ju ännu värre för patienten att få giftiga behandlingar som inte är verksamma. Då spelar det inte så stor roll om de är dyra utifrån patientens perspektiv. Då. Så både patienten och samhället har ju intresse av det här. I Sverige så har det här lett till att man är ganska restriktiv till att ge de här nya Eh, riktade behandlingarna i, inom bröstcancer. Då. Eh, man, eftersom man inte har någon bra biomarkör som kan tala om om, om, man, om det verkar eller inte, så då använder man det betydligt mindre än till exempel i USA. Och I USA förs motsvarande debatt, fast kanske från ett annat håll. Då. Eh, det här är professor Hope Rugo, som ett halvår innan de här nya behandlingarna som jag pratat om, nu och CDKM, -arna kom ut på marknaden och hon förutspådde problemet, eftersom inte vi i, i tillräckligt stor utsträckning kan tala om vilka patienter drar mest nytta av det här, då kommer vi få ett stort problem. Hon pratar om ett desperat behov av biomarkörer inom det här området. Och nu när behandlingen har varit ute ungefär tre år på marknaden och säljer för miljarder dollar om året, så kan man nog säga att, man, att hon har fått rätt. Eh, för i USA så ges de här, till skillnad från Europa, då, väldigt eh, frekvent till ungefär 80 av alla patienter inom, inom hormonpositiv bröstcancer då, som teoretiskt sett kan få det eh, till en kostnad då för över 10 000 dollar i månaden och med svåra biverkningar. Och det är inte alls säkert att alla av dem eh, drar eh, nytta av det utan kanske får en onödigt eh, aggressiv behandling i första linjen. Då. Så det här ger en liten bild om, om landskapet och utmaningar som finns idag. och Om man då kan erbjuda en bra biomarkör, som det heter, som kan redan innan behandling för dela in patienter, vilka som har bäst möjlighet att svara på en standardbehandling och vilka som har en mer aggressiv cancer och därmed bör tidigare ha en, en mer aggressiv behandling, så kan man skapa stora värden. Och sen så under behandling så vill man följa upp att behandlingen fortfarande är effektiv och är den inte det, så himla snabbt få återkoppling och kunna då sätta in en alternativ behandling som patienten kan svara på. Det är vad vi vill åstadkomma. Och det här har vi börjat jobba med att dokumentera i kliniska studier. Och jag ska komma tillbaka till det. Och de första resultaten i det här området ser väldigt positivt ut och ser ut som att vi verkligen kan göra skillnad inom det här området. Men vad är vår lösning då? Vad är det vi tillhandahåller för produkt? Ja, produktens namn är Divitum och det ger en liten föraning vad det handlar om. Det står för dividing Tumor. Vi mäter alltså celldelningen, celltillväxthastigheten. Hur snabbt växer tumören? Och det är ett bra mått. Det har visats i flera kliniska studier på hur aggressiv cancern är. Och får man den informationen innan man sätter igång med en behandling, ja, då har man viktig kunskap för eh, att, att välja behandling. Vi kan också mäta under behandling och jämföra med eh, hur nivåerna var innan man påbörjade behandling. För att om behandlingen är effektiv, då syftar ju den till att bromsa tillväxten i tumörerna. Eh, och då kan man avläsa det med vårt test eh, och se att, verkligen, att det fungerar som det är tänkt. Och här ser ni också en bild på vårt produkt, det är så kallat ett kit eh, som vi paketerar och skickar iväg till ett sjukhuslabb som då kan ta patientprov, blodprov från patienten och tillsammans med vårt kit så får man då ett värde på hur snabb celltillväxthastigheten är. Det är så produkten fungerar och då mäter man ett enzym och det är det här enzymet som kallas för en biomarkör. Så vi mäter en biomarkör då, som är känd att den korrelerar mot cell, celltillväxthastighet. Och här är en schematisk bild på hur det, hur det sker och fördelen, till exempel då mot bildiagnostik som är en vanlig metod idag när man utvärdera effekt, och I bilddiagnostik tar man en, en bild innan behandling och sen så får man vänta ett par månader eh, för att kunna ta en ny bild och då jämför man storleken eh, och kan dra slutsatser då om, om det finns en tillväxt eller om, om, om sjukdomen hålls i schack. Det vi gör, vi mäter tillväxthastigheten, det vill säga det som i framtiden kommer att bli en volymökning och där i ligger en fördel för oss. Då. En annan fördel är att vi kan göra det via ett blodprov. och Det är en stor fördel. Även bilddiagnostik är ju invasivt, att Man får spruta in kontrastvätska. Men här tar man ut blod och analyserar. Vilket är både tacksamt för patienten och för sjukhuset som ska genomföra diagnostiken. Hur står det marknaden då? Vad är det för marknad vi vänder oss till? Ja, eh, Marknaden är enorm. och eh, Då får man ju börja någonstans. Och då har vi sagt att vi börjar inom spridd cancer. Och inom spridd cancer börjar vi inom bröstcancerområdet. Och eh, vi begränsar oss också till USA och Europa. Därför Vi ska ju ta oss till marknaden och måste ta oss igenom regulatoriskt godkännande och, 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 och liknande och därför måste man begränsa sig både geografiskt och inom ett område av vårt vår strategi. Och varför börjar vi med bröstcancer då? Jo, i och med de här nya läkemedlen jag pratar om så finns det ett så väldigt tydligt behov, ett desperat behov om man får tro professor Hope Rugo då i USA. Och där har vi också kommit längst. Vi har fina samarbeten med ledande onkologer och i de samarbeten har vi fått goda resultat som påvisar värdet av vår produkt. Så det har blivit naturligt att här börjar vi. Och det området i sig är ju ett stort område. Bröstcancer är ju den vanligaste cancersjukdomen för kvinnor. Så i, Sverige, eller I USA och Europa så är det ungefär 450 000 som lever med spridd bröstcancer. Och om man översätter det till marknadspotential så uppskattar vi den till 6 miljarder för USA och Europa spridd bröstcancer. Och då ska man veta att bröstcancer utgör ungefär knappt 20 av alla patienter som lever med spridd cancer. Och tar man dessutom in den geografiska dimensionen så bröstcancer i USA och Europa är ungefär 5 av alla patient som lever med, med spridd cancer. Vi har även gjort studier både inom lungcancer och det som står för GI, här, som står för gastrointestinal cancer, eh, alltså det är mag och tarmsystemet. Eh, så vi har positiva resultat även inom de områdena, så kan man säga, då har vi positiva resultat ungefär inom 60 av, av områdena inom spridd Det finns även ytterligare potential utanför spridd cancer, vi har även positiva resultat inom lokal cancer. Alltså innan cancern har hunnit sprida sig, så finns det också viktiga frågeställningar, och hur aggressiv är cancern? Ska man sätta in en aggressivare behandling tidigare? Forskningsmarknaden har vi redan nu försäljning på. När läkemedelsbolag tar fram nya läkemedel, så är det även då väldigt intressant att tidigt få svar på om läkemedlet är effektivt eller inte. Det plöjs ner miljarder i nya läkemedel och kan man öka sannolikheten att nå godkännande så har det stort värde. Så där har vi redan nu försäljning och det känns också fantastiskt att kunna bidra till nya effektivare läkemedel som kommer ut på, på marknaden. Här är också den regulatoriska tröskeln lägre. Man behöver inte samma FDA-godkännande och liknande. Men den stora potentialen är eh, att få ut det här för klinisk använd på patienter som får behandlingar. Det står en kryptisk förkortning, där också companion diagnostic, och det är när, när ett läkemedelsbolag och ett diagnostikbolag gör ett samarbetsprojekt för att ta fram vad man kan kalla det för en bundlad produkt. att Man använder diagnostiken för att få ge det här specifika läkemedlet. Det är också stor potential och vi har två såna pågående projekt. Eh, som, eh, inom det området också. Då. Så det finns potential inom om många områden. Men eftersom vi inte har obegränsat med resurser så måste vi fokusera då vi fokuserar på spridd Vägen till marknaden då? Ja, det finns inga genvägar som vi ser det. Vi måste visa med solida data, gärna i samarbete med de absolut tyngsta och ledande onkologerna i världen på att vi verkligen kan göra det vi säger med vår produkt. Och då har vi kommit också ganska långt. Vi har 16 studier på över 2400 patienter, har publicerats i olika tidskrifter. Som ni ser, de flesta är inom bröstcancerområdet. Och då har jag gjort ett försök på att visa då, vad säger de här studierna säger. Då kan man säga en starkt förenklad bild hur det går till, förloppet inom cancer, Första steget är ju att man, man upptäcker kansen, diagnostiserar den, och inom vissa områden använder man ju olika screeningprogram, då, i Sverige framförallt inom, inom bröstcancerområdet. Nästa steg är ju att man fattar beslut om behandling av den lokala cancern, för den är ju oftast lokal. Då. Och sen kan det bli så att vissa patienter får ett återfall och då fattar man beslut om spridd cancer och sen behandlar man eh, och följer upp den. Då. Så det betyder att man gör diagnos vid upptäckt. Man innan man sätter igång behandling för lokalt så gör man en prognos. Man kan också hitta återfall tidigt och man kan innan man sätter igång en spridd behandling göra en prognos, få information för behandlingsval och sen under den spridda behandlingen som då görs i flera linjer, så monitorerar man hur effekten av behandlingen är. De här resultaten som jag visade på förra bilden, det är framförallt inom spridd cancer, både inom prognosområdet, att innan behandling eh, ge en prognos om, om hur patienten kommer svara, och att under behandling följa upp och se om eh, behandlingen är effektiv eller inte. Vi har även eh, resultat för lokal cancer, både inom bröstcancer och njurcancer och liknande, eh, inom det prognostiska området. Men som jag sa, fokus är vi övertygade med framgångsfaktor. Vi har valt att fokusera på, på spridd cancer längst till höger i den här bilden. Mm. Eh, och Det är också här vi har ett studieprogram för att förstärka våra resultat för att få ännu mer underlag. Och det är, här är ett, vårt studieprogram. Jag tänker inte gå igenom det i detalj utan bara beskriva hur vi har tänkt. Här har vi tänkt att det är viktigt att vi jobbar med de absolut ledande instituten i världen inom bröstcancerområdet som har mest, starkast påverkan av resultaten. Och de här resultaten är viktiga eh, både för att skapa efterfrågan och för att eh, eh, sig som underlagen för en regulatorisk ansökan och för så kallad reimbursement, där man kommer in i kostnadssystemen och får ersättning för sin produkt. Hur ska vi ta oss till marknaden och när förväntar vi oss vara där? Ja, vi kan väl säga är i slutfasen nu. Vi har hållit på i, i flera år. Och det är så, så här resultaten i den kliniska studierna till exempel har ju kommit fram under många års arbete. Och det är det som står under klinisk validering där vi genomför då olika typer av studier för att få fram det här underlaget, faktabaserade underlaget som vi ska använda både för att efterfrågan men också regulatoriskt godkännande i både USA och Europa, i FDA och EMA. Och även där har vi kommit långt. Vi har klarat av ett par milstolpar i FDA-processen och har, har två faser kvar. Reimbursement, det handlar om att få kostnadsersättning och även där har vi påbörjat arbetet och förväntar oss att det ska vara klart där i början av 2020. Och sen så ser vi framför oss att vi ska bygga upp en försäljningsorganisation i partnerskap med någon som redan har en etablerad försäljningskanal så vi slipper bygga upp det själva för en produkt. Det, ser vi att det blir kostsamt och tar tid och därför så är det viktigt att vi kan skapa kommersiella partnerskap. Och även partnerskap tror vi, om vi kan ta bröstcancerapplikationen till marknaden, då borde vi också bli väldigt attraktiva för en större spelare, som ju förstår att det är bara 5 av den, av den totala potentialen på bröstcancer. De andra 95 borde vi kunna skapa licenser, kunna ge med någon, en, en stor spelare med en global närvaro, kunna hjälpa oss att få ut på det sättet. Så vi breddar applikationen inom nya cancerområden och nya geografiska marknader. Och Därunder ser ni också förväntade milstolpar under den här perioden. För att göra allt det här så, så behöver man ett erfaret team. Att vi har både en väldigt erfaren styrelse som har varit med och gjort det här förut och även en, en bolagsledning nu som täcker alla de viktiga områdena. Allt ifrån business development, den kommersiella sidan, klinisk utveckling, de här kliniska studierna jag pratade om, forskning och utveckling som är väldigt kopplat till de regulatoriska kraven och även market access, alltså reimbursement och liknande för att komma in i kostnadssystemen. Så vi har alla de här bitarna på plats och vi har en plan då för, att, för att de närmsta ett och ett halvt året, få allting där på plats. Och hittills vi noterades då i mars 2017 och då har vi också följt en plan vi satte upp i samband med den noteringen. Sammanfattningsvis kan man säga att vi är då i ett område som handlar om individanpassade cancerbehandlingar. Ett område som har stor potential att skapa värde för patienter och samhälle där vi har tagit många steg och nu är vi i slutspurten inför en kommersialisering av produkten. Och kan vi skapa stora värden för både patienter och samhället- så är jag övertygad om att vi kan skapa även stora värden för våra aktieägare. Tack ska ni ha. Välkommen över hit. ska Vi ska prata lite om Viveka. Ja. Jag vill direkt kasta mig på konkurrenter. Som gammal mm. eh, <laughs> naturvetare och även eh, forskare inom området så, Thymidin genas 1 är ju ingen ny Nej. Eh, blodmarkör, som jag väljer att kalla det. Och jag tittade lite snabbt och såg att eh, Invitrogen i Thermo Fisher, de har ju ett eh, TK1 Elisa Kit. Mm. Kan du, hur skiljer sig ert eh, TK1? kit från det som då finns? Man kan säga att det här är andra generationen då av eh, tk kit Vi har ju traditionellt varit duktiga på det här i Sverige och framförallt Uppsala. Mm. Redan på 80-talet så kom de första eh, TK-assay, man säger då eh, ut från, från forskare kopplade till Uppsala universitet. Och Det är samma personer som även har grundat Biovika. Eh, Skillnaden med, med de eh, kitten som mot dagens, förutom att de var radioaktiva, så hade de en, en annan känslighet och en lägre känslighet. Så framför allt har de använts på blodbaserade sjukdomar där, där man får ut större mängder och man kan komma undan med ett mer trubbigt eh, test. Så, så vårt bidrag, här när det här utvecklades, då i, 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 mellan 2000 och 2010, då. Så, eh, att vi höjde känsligheten och att vi kan använda det här på solida tumörer. Och det finns inte så många andra eh, TK-studier just på solida tumörer. Där har vi hittat en nisch. Vanliga användningsområden är ju på blodmaligmiteter, alltså lymfom, le leukemi och så vidare. Vi Oj. tror ju mer på solida tumörer därför att Det är därför det här behovet som jag målade upp finns på ett helt annat sätt. Och det, finns inte ett, det är en enklare diagnostisk utmaning på blodbaserade. Det är lättare att ställa en diagnos. Ett Enligt eh, dokumentationen så har ni patent fram till 26 och, och 31, och det är bra. Mm. Men vad, har är det, vad är det ni har gjort då som, som gör att ni har fått ett sånt patentskydd på ändå en, en mm. gammal känd teknologi som Timodin känner oss, mm. Du har rätt. Och sen har vi faktiskt förvärvat en, en plattform som vi också vidareutvecklat där vi har patenttid till 2032-2033 beroende på marknad. Då. Så att vi, vi, vi planerar ju att, att gå över på den och få en patentförlängning. Men oavsett vilken av plattformarna så är det ju samma sak. Vi har ju då förfinat metoden. Så, så Patentet täcker två områden. Dels är det ju själva metoden. att analysera TK på det här sättet. Och det, och det är bra, för då har vi inte avslöjat hur vi gör heller, så att, till skillnad från ett läkemedel där du måste avslöja ingredienserna av säkerhetsskäl som patient ska få i sig. Och sen har vi också ett så kallat kit-patent där vi har beskrivit hur kittet är sammansatt utan att ge bort alla detaljer. Då. Så vi skyddar från två håll kan man säga. Metoden och, och sammansättningen kittet. Om vi går över till tumörspecificiteten, för det är ju det som jag upplever att industrin vill ha. TK1 är ju inte tumörspecifikt, Nej. det är ju celldelning generellt. Ja, det stämmer. Hur, hur hanterar ni då förfrågningar om, om exempelvis HER2-aggressiv bröstcancer som är spridd? Vi valt att inte fokusera på det området utan vi är ju i hormonpositiva i vårt fokusområde. Okay. och Det utgör ju 80 av alla patienter med bröstcancer. Mm. Inom HER2, det är också intressant, absolut, men där finns ju herceptin med motsvarande companion Diagnostics test. Så om man säger såhär, inför att man ska göra en behandling av en HER2-positiv patient så finns det ju ett bra test och därmed ett mindre diagnostiskt behov. Mm. Mm. Däremot så att följa en här två positiv två patienter över tid för att se när resistensen utvecklas. Det är en intressant applikation även för oss. Då. Mm. Men vi kan inte göra allt på en gång och Nej. då börjar vi med hormonpositivt, men på mm. sikt och även trippelnegativ bröstcancer mm. är intressant. Då. Men, men så, så jag förenklar lite när jag presenterar, så vi har ju även smalnat av inom bröstcancer då för, ja, att, för att det tror vi är en framgångsfaktor, eller vi är om att det är en Har vi några frågor från publiken? Ja. Nej. Får, får upprepa frågan, är proverna tagna i tumören? Ja, det är ju en väldigt bra fråga och det kan man göra faktiskt. Men det finns även studier på det. Men den stora styrkan är ju att man slipper göra då en så kallad biopsi. Utan man tar ett blodprov och, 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 och kan trots den enkla processen då få den här värdefulla informationen då som vi har visat i våra kliniska studier. Det, det finns andra proliferationstester som det här kallas för när man mäter celltillväxthastighet, men som kräver biopsi. Men, men det vill läkarna komma ifrån därför att det blir väldigt svårt att följa upp en patient, alltså vid återupprepade tillfällen tar biopsier. Så ska du göra uppföljning, då, då, då är vår uppfattning att då krävs det ett blodbaserat test, vilket är det vi, vi har. Mm. Ja, eh, har vi någon ytterligare fråga? Då, Anders, vill jag tacka dig så hemskt mycket. Tack. Lycka till. Tack, tack.